Här är Alicia Keys osminkade statement. Det är inför hennes nya skiva som hon skippar sminket för att istället visa ansiktet exakt som det är. Och stjärnan, ja, hon hyllas. Efter att ha lagt ut bilden på Instagram skriver flera fans att hon är fin utan smink och att hon är vacker precis som hon är.